Då sammanfattar vi då kategorin Rookie Songwriter Producer 2020, eller 2020 då. Och då har vi Elvira Andefjärd, Kerstin Ljungström och Alexander Tidebrink som våra nominerade, helt enkelt. Ska vi ge dem en applåd? Ja. Snyggt. De tre nominerade för Rookie International 2020 har vi kommit överens om är Charlotte Boss, Molly och Violet Skies. Yay! Yay! Så de nominerade 2020 för Rookie Artist / Band är Sakai, Vera Hot Sauce och Young Titties.